Hei, gumoron, selamat pagi, Abang None. Poika sekarang lagi di rumah Tet. Tapi Tetnya lagi sakit. Nah, kom, saya. Ya Tet, ini dari Anta Asri ya. Mau dibuka? Precis. Ingen batteri ya? Har du stoppat i batteri i bilen? Jo, hon sa det finns batterier redan. Ja. Vad är den där laddaren till för då? Är det för bilen eller för kontrollen? Kontrollen lyser ju. Det kanske är bilen som måste laddas. Är det? Kanske ska laddas i 1 eller 2 timmar. Halo, Bang Lencang-cing ya, Babe. Ketemu lagi sama Poika di sini. Happy weekend, buat yang ngerayain weekend. Jadi sekarang Poika lagi OTW ke rumah Povia karena hari ini call ulang tahun yang ke-9. Tapi sebelum ke rumah Povia kita mau nonton Gustav dulu match, dia ada tanding hoki. Sebenarnya juga sebelum kita ke rumah Povia kita udah di rumah Po Ani duluan, nginap semalam di sana, bantuin Po Ani bikin bakso. So jadi kita lagi OTW ke ice hokinya Gustav, ice hoki ya leh, Hokalaman po Inggris. Ja. Ada bangsa benih. Ya, alhamdulillah sekarang kita sehat walafiat. Seminggu kemarin habis sakit. Jadi, nah ya, Fram. Jadi ikutin terus perjalanan weekend Poika ya di ulang tahunnya. Call kita lihat serunya bagaimana. Ikutin terus ya. Yang mana? Oke, bye bye. Yeay, kita sampai Ishalan. Harus pakai jaket yang tebal biar nggak dingin. Ya, tandingnya selesai 1-5. Gustav nggak menang, Gustav Lura. Ini ada call yang ulang tahun. Happy birthday, kayak hunga. Happy birthday. På svenska. Ja må han leva. Ja må han leva. Ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva ut i 100 år. Ett fint vanligt leve för Karl. Hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Selamat Call, happy birthday Call. Thank you. Akal deh. Ini winter, tapi nggak ada salju. Hari winter man ingin snow. Konstit wah. Sekarang kita menuju ke mobil. Ada war mobilan. Years ago, there's nothing to
Kol mau tunjukin kamarnya. Wow. Ini apa, Kol? Masa stool? Bukan? Aha, de bara sofan. Terus ini kasurnya, Kol. Oh, titta! Medaljer, Dina. Wow, kan du visa vad det är för något? Berätta. De andra förutom den stora. Den stora är pappas. Aha. Den sluddar lite för så. Och hockey. Ini Okej. hockey. Hockey. Hockey, wow. Fotboll. Och hockey. Och en till åtta längst till höger. Och den här är ju den som blinkar är fotboll. Wow, cool. Och så jättehäftiga lampan. Oh, lampunya. Bisa hormanier ke oh. Oj, oj, oj. Det är IKEA-lampa, va? Ja. Mm. Eller jag... Jättehäftig. Öppna. Och så kopparfärg. Väldigt fin. Det fanns silver också. Aha. Så där ja. Varsa. Och så sen... Terus ini lemarinya. Ika. Hah? Yeah. Ini lemarinya gede banget. Tuh kulkas dia mah gedean daripada kulkasnya Poika. Dia mah kulkasnya kayak inian, kayak lemari, lihat tuh. Gede bener kulkasnya cuy. Ya kan, ini dapurnya. Kompor. Piring. Ini meja makannya. Kol ska öppna boxer. Vad är med det? Men det. Jaha, det... Vad är det? Ja, jag måste öppna. Wait a little bit, guys. Nämen. I varje klämma så har vi 2-3 Titta ganska snyggingen. stora, Ja. ganska duktiga spelare alltså verkligen. Hei. Hei, tinggi banget lihat tuh. Ya kan, bloknya aja begini tuh sekarang tuh bloknya tuh. Ja, ja. Det är nästan lika långt som dig. Ja, jag tror det var Jag är längre. nästan lika lång som dig. Ika, jag är nästan lika lång som dig. Då får du Nih, byta om det. sini, kok, Gustav. Han vill byta om först. Wow. Han vill byta om. Ja. Ja, Åh, okej. nej, inte. Snart. Snabbt. Här. Där. Vad är det? Sen. Foto. Foto! Jag kommer ihåg att jag älskade när jag var i Indonesien. Och det foton var där. Ring. Kan du Just säga det, de var goda. De var jättebra. kan du säga det på indonesiska? Terima kasih. Terramork. Kan du säga det när du säger du tycker om det? Här också. Vad är det? Det är den som man doppar i såsen. Kommer ni inte ihåg? Jag kommer inte ihåg det. Jag kommer bara ihåg de här jättemycket. Ja, de här. Vi åt dem i Indonesien. Macitato. Vad är det? Det är chips. Det är chips. Det är chips.
det var så bra till dig. Tack för att Maria. Lite godis. Och du har tagit med för mycket. Är det okej ifall jag lägger här lite? För jag måste duscha. Här. Livin, hur? Och det här är bara till mamma. Ska du inte byta om? Itu. Apa? Åh, det. Masker yang Thank you. di sini. Kerupuk. Åh, tack. Kerupuk mie juga ada. Gott. Tack. Royco juga ada. Bakso, cabe. Kecap. Tack. Bumbu ada tuh. Tack. Tack så jättemycket, jag älskar det på dem. Är det gott? Enak? Lihat tuh perjaka. Byta om. Det luktar svett. Ya, ini namanya apa ya? Smorgasbord torta bahasa Indonesia apa ya? Sandwich cake. Sandwich cake. Jadi malam ini kita makan ini. Mums. Udah oke, nggak parah. Ini dia yang ulang tahun, seneng banget romannya. Gustav. Wow. Gustav mau dikunci rambutnya tuh karena kepanjangan. Vad säger du? Det här? Cool. Här, du får kolla här. Men alla det hänger här. Ja, det måste vara ju fler stycken då. Ini aja kuncir nyamping. Dia kan nyamping. Jag skaffade långt hår nu, det har mamma längtat efter det. Ja, precis. Nej, jag kan fläta lite. Här, jag kan fläta lite och så kommer den då. Allihopa fick den va? Du har ganska mycket. Titta. Kanske ska ha någon hårspänning där kanske eller något. Men det går inte att knyta, eller inte knyta, vad kallar man det? David. Jo, knyta sig. Ja, när det är blött. 3 timmar är ju rätt långt. Men vi hade ju en som var 2 timmar då, som vi stod i kö. Men sen, det stod 2 timmar, men jag tror inte det var 2 timmar riktigt. Jag tror det var lite mindre. Men Det är nog kanske också för att försöka få bort det så mycket som möjligt så att det ska hålla på det sen. Nu, du har heltäckningsmattan kvar där inne. det var ju faktiskt super. Den var lite mörk. Nej, men man lyssnar ju på... Ja, han lyssnar på... Den tallriken då? Den är tårta. Carl! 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 Men ska vi inte Ja ha... må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. En FIFA lever för Carl. Han lever hipp hipp. Hurra, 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 hurra! Wow, vilken tårta. Ada apelsintorta dulu. Ja, jag tror det. Mamma gjorde det själva eller köpte med? Nej, med Sobersbagare. Köpbärsbagaren som gjorde. Mums. Så, Grattis Carl, 9 år. ja. Vi jobbar det. Okej, varsågod. Om han hade haft sin granne då istället. Wow, vilken stor tårta. Ja, jag tar den där tårtan. Jag har den där. Wow, vilken stor bit. Är det till Sean? Okej.
Kära Karl, start grattis på födelsedagen. Vi var väldigt ledsna att inte kan komma och fira din dag idag. Vi har lite otur med hälsan. Ted fått sin vattenkoppor. Feber, hosta och förkylning. Samma händer det på mig och Roger. Vi har feber och hosta också, så vi har inte kraften och vill inte smitta er. Fram emot att träffa dig och ta en fika, då kan du ta med bilen och köra ihop med Ted. Vi önskar dig att lycka till och toppen dag idag. Massor med kram från oss. Ted, Annie och Roger. Ja. Dapat doap na? Otroligt bra väder.